Hej! Hej! Jag står här med Marcus från Arduino som är baserad i Malmö. Ja. Men vi är på bett i London. Exakt. Och du är i Intel-montern. Ja. Och har en mängd saker som ni håller på med i Malmö här. Vad gör ni Arduino i Malmö? Arduino Malmö är ansvar för education, så för att lära ut saker. Och det vi lär ut är då förstås programmering, som är C-programmering som Arduino använder som sitt språk. Ja. Och då också elektrik förstås. Ja. Och det vi vet att från början, för vi har kört det flera år nere i Spanien redan på spanska, det är att barn lär sig mycket lättare programmering när de ser riktiga resultat i det riktiga livet. Så istället för att ha en siffra som ens är i en monitor, vi har en lampa som tänds. Och sen går vidare till att ha motorer och robotar som rullar runt och sånt. Så att man kodar i Arduino-miljön ja. Och man ser utfallet i robotiken och på Arduino och med sensorerna och exakt. Så vidare. Ja, och så se till så att barnen förstår exakt vad som händer. Så har vi en hel online-miljö där vi har allting upprörd i teorin bakom det. Så i Arduinos webbkontext där hittar man mjukvara och steg-för-steg-guider och exakt. Alla den typen av och saker. Och dessutom också har vi en träningsperiod för lärare. Och det här för att se kit är producerat för att säljas i ett helt klassrum. Okej, okay. Så ni har en låda alltså, ja. CTC101. Och vad innehåller, kan jag ta fram den här? Ja, den är tummen, ja. Ja. Den innehåller en massa olika sensorer och grejer. Ja. Helt full av... Sensorerna är nyckel för att täcka alla 26 projekten som finns i CTC. Okej, så det finns 26 projekt, ja. En basplattform och så en mängd grejer som man liksom exakt. Kan programmera och bygga och så. Och det är designat för en klass av 20-25 studenter, också normalstorleken. Och vi ger dem då 6 stycken Arduino 101s. Vilket garanterar att, och det gör att vi kan ha 6 projekt i taget rullandes. Och strukturen på kursen vi har online är byggt kring att de gör de här 6 projekten högre och högre nivå varje gång. Okej, så man börjar ganska enkelt. Ja. En liksom grundgrej, så kommer det på mer och mer sensorer, större och större projekt. Ja, ja. Kan göra mer tokiga grejer. Och de sista grejerna är då att de har robotar som styr från mobilen och liknande. Eller den här SAS som vi kallar den här borta, det är som en Tamagotchi. Den här? Ja, så om du skakar honom. Då ser du att mätaren här går upp för du ska, han tränar som du säger. Ah, han behöver träna sig. Så ja. Om jag skakar honom här, ja. Då tränar han ordentligt. Ja. Och sen... om de tänder ljusar lite mer så kommer hans ögon öppnas och då förlorar han sin sömn. Ah. Han är så mörk där just nu så han sover hela tiden. Ah, så man behöver hålla koll på honom här. Ja, exakt. Han... Ja. De här använder för att träna honom för ett koncept. Så den sista delen är då rätt annonserat, vi pratar om Bluetooth. Och det är rätt så höglevande saker. Men innan det så lär vi om robotik förstås och om analoga sensorer och digitala sensorer. Och då och programmering kring det hela. Och ni är baserade i Malmö. Ja. Och alla de här grejerna, vad får man tag på dem om man vill liksom... Du får tag från vår hemsida. Vi har det som ligger under Arduino Education. Ja. Där har vi med en information om man startar CTC. Och vi säljer det vanligt till skolor och inte till individuella personer. För det är meningen att ens klass ska köra det. Ja. Vi säljer oss till en skola, kommun och ibland så kan sätta upp alla sina skolor. Men vi har kört mest i Spanien för tillfället och supportar nuvarande spanska och engelska. Men vi körde i Sverige ett tag faktiskt, men vi bytte över till engelska för det är den nya engelska. Det är en större marknad. Det är större marknad. Absolut. Men för de som tycker engelskan är okej att jobba med och ja. Kan föreställa mig en gymnasiekontext till exempel. Ja, ja. Alltså, så är det här en plattform man kan tänka sig. Självklart. Alltså, vi är skalat för 13 år uppåt ja. Och det gör att gymnasiet också gör det då, men då blir det bara att man får köra lite fortare helt enkelt. För när vi körde med 13 år så är programmet designat för 19 veckor ja. Med då en vecka per konceptet för varje block och sen projektet nästa vecka. Ja. Men förstås om man är äldre så kan man göra lite mer och då kan vi skala ner till 10 veckor och liknande. Ja. Jättekul att höra om projektet. Ja, tack så mycket. Tack. Ja. Tack.